Alltså underskatta inte Dark Horses som får sånt genomslag som de har fått massmedialt. Ja, det är något som vi ska prata om i det här avsnittet av veckans nyheter. Där vi ska ta upp Sara Skyttedals och Jan Emanuels EU-lista, Barbie-köns kirurgi, splittringen inom EFK och de två vittnena i Uppenbarelseboken. Varmt välkomna till det här avsnittet av veckans nyheter med mig Sara Andersson och bibelläraren Sven Almqvist som också är ledarskribent här på Värdigra. Stämmer. Ja, vi ska börja med att prata om veckans stora snackis, nämligen att den före detta socialdemokraten Jan Emanuel och den före detta kristdemokraten Sara Skyttedal har startat ett nytt initiativ inför EU-valet, nämligen Folklistan. Mm. Exakt vad det här initiativet kommer driva för politik är inte klart, men en sak som de har presenterat är att de vill se slopad asylrätt. Och framförallt så vill de att EU ska få minskat inflytande över svensk politik. När Jan Emanuel och Sara Skyttedal medverkade i Henrik Jönssons YouTube-program 100% så lät så här. Alltså, vi har gått runt och varit de här goda gåvornas givare. Vi har kommit till EU och bara sagt, ja, vi är svenskar, absolut, men vill mera pengar, inga problem. Och vill ni ha våra makt också, varsågoda. Vi har sett till så att ungefär 60% av det som händer i våra kommuner beslutas nu i EU. Och det har vi gjort på grund av att vi är så usla på att förhandla. Ja, exakt hur EU-skeptisk politik de kommer kunna driva är dock oklart eftersom de ämnar sitta i två olika partigrupper i EU som driver en EU-positiv linje. Men vad säger de där? Alltså första gången jag hörde om det här så tänkte jag, men snälla, vilka tror de att de är? Det är liksom lite Bert Karlsson-personlighetsego där, men sen har jag funderat några varv ändå runt det som alla talar om nu då, de här två personligheterna. Och man får ju ändå säga två frågor lyfter de ju fram då, som du också nämner här. Och dels det här med maktförskjutningen från Sverige till EU. Alltså det, och kostat enorma pengar. Alltså jag tror det finns en viss folklig uppslutning runt att det har blivit de felaktiga förskjutningarna. Jag tror det faktiskt. Mm, samtidigt är de flesta svenska positiva till EU-medlemskapet. Jo, precis. Men just frågan om maktförskjutningen, där man har kanske inte riktigt förstått, alltså vänta nu, vad händer med vår makt här? 60%, jag vet inte om det stämmer, men man säger, men det kanske gör det. Det finns ju uppgifter kring det, att det påverkar ganska besluten i kommunerna. Absolut, det är anmärkningsvärt. Det är anmärkningsvärt. Och det andra då med asylrätten, ja men någonstans är, det behöver jobbas med den frågan, eftersom jag menar, kvinnor och barn är kvar där borta i problemen, men vi får liksom en stor del, 98% av det är arga unga män hit. Så att det är klart, någonstans finns en fråga runt det där. Så är det. Sen är det ju bara så här. Alltså att tittar man på historiskt, Ny Demokrati till exempel, Bert Karlsson och Ian då, de fick ju faktiskt 6-7% 91-94 satt de ju i riksdagen. Jo, men de är inte kvar nu. Nej, men de var kvar då. Så att de lyckades fånga upp någon form av misstroende. För de hittade väl rätt i några frågor då. Så att man kan inte. Och sen är de ju massmediala proffs de här. Alltså, man får ge applåd till Henrik Jönsson. Mm. Ja, men här sitter ju mainstreamjournalisterna som må fågelunga och titta på de här Henriks nu då, som fick det här skopet. Så att det är ju rätt det är så fräckt så det nästan är genialt faktiskt tycker jag. Så att från början, vad är det här till? Jan Emanuel har ju under lång tid uttalat kritik mot Socialdemokraternas nutida politik. Och Sara Skyttedal petades från KD från topplaceringen på deras EU-lista. Tror du att det är hämnd mot deras före detta parti som driver dem, eller är det en genuin vilja att förändra? Alltså, jag är ju ingen tankeläsare så, men alltså, jag tror nog att de genuint tycker det här är viktiga frågor. Och sen är det väl revanschlusta på något sätt, men det finns det ju fler som har där ute. Så att någonstans åt det hållet tror jag det. De tror ju på sin politik. Så hur tror du det kommer gå för dem då? Ja, men alltså, de kommer att ta mandat. Men precis som du säger, när de väl kommer dit ner så kommer de inte hitta något direkt. Det är inte lätt för dem att hitta en partigrupp att vara i, som man kanske måste vara för att få genomslag. Men de kommer att fånga upp väljare, jag tror faktiskt det. Ja, vi får se hur det blir med den saken och hur andra partier påverkas av det här. Alltså underskatta inte Dark Horses som får sånt genomslag som de har fått massmedialt. Ja, vi ska byta ämne. Och då blir det en uppföljning på förra veckans diskussion. Vi pratar om den nya könstillhörighetslagen.
Något som så många kanske inte känner till är att den här lagen inte bara handlar om juridiskt kön utan även om kirurgiska ingrepp i könsorganen. Ifall den här lagen går igenom kommer det nämligen bli så att det inte kommer krävas något tillstånd från Socialstyrelsen för att få genomgå såna här operationer. Och det ska även bli så att personer som varken identifierar sig som män eller kvinnor ska kunna inkluderas. Det innebär i praktiken att läkare kommer kunna göra personer könlösa, eller som vissa kallar det, ägna sig åt Barbie-könskirurgi. Mm. Vad säger du om det här? Alltså det är inte Barbie-könskirurgi, det är barbarism, tycker jag snarare faktiskt. Alltså, det vänder sig jättestarkt när jag förstod fullt ut att det innebär ju ett öppnande i riktning mot det du säger nu. Jag tror inte folk vet om det. Faktiskt. Och jag tänker som läkare att ställa sin kunskap till förfogande att med könsförvirrade unga människor göra kirurgiska ingrepp som inte går att återställa. Är det förenat med läkareden, tänker jag? Men det kan man göra redan nu. Vad är det som är värre med att bli könlös emot att operera dit motsvarande könsorgan? Jag förstår din fråga. Man skulle kunna säga att båda är lika illa då. Men min poäng är den att eftersom det här har med psykologiska frågeställningar att göra och kanske omognande vad du vill, så börjar vi bygga in tröghetsfaktorer så att typ efter 25 års ålder eller sånt där, då kanske fatta beslut som får såna här enorma konsekvenser. Och det menar jag att ett moget samhälle måste skaffa sådana regelverk. Faktiskt, som vi har regler i trafiken, alltså unga människor tycker, vadå, vi kan väl köra moppe fort? Ja, jo, men det finns skäl för att vi har broms. Så att det är ju mogna människor som ska fatta beslut för omogna beteenden. Alltså för mig, när jag satte mig in lite, jag får lite tanke på kvinnlig könsstympning som förekommer i vissa delar av världen, i Afrika och Mellanöstern, där man berövar unga flickor sitt kön egentligen, alltså, och man kan fortfarande föda barn, men det är fruktansvärda smärta, och där är det ju en djävulsk ideologi som gör att man skär ofrivilligt på barn. Här är det ju också en djävulsk ideologi, som jag ser det, du säger som jag tycker, som förvirrar unga människor. Och jag finner det väldigt obehagligt. Mm. Men det är ändå lite skillnad på könsstympning, för här är det ändå frivilligt. Vad rör det dig om någon vill operera bort sina könsstympning? Det som rör mig är ju att detta är omänskliga ingrepp som jag tror många på sikt ångrar. Och då kan man inte återställa det, så långt jag förstår det. Utan det är någonting som är förvridet. Jag tror gemene man tycker, hur har vi hamnat här? Mm. Hur tror du att historiens dom kommer bli om det här går igenom nästa vecka? Ja, men jag tror att den blir hård faktiskt ändå. Därför att det är någonting som är omänskligt i hela det här förfaringssättet. Man, som jag ser det, och nu frågar du mig. Jag tror inte man botar psykiska utmaningar med kniven. Ja, vi får se hur det blir nästa vecka. Vi ska gå över till nästa ämne och då skulle få kommentera den här tragiska händelsen i Skärholmen lite kort. Det handlar om en pappa och hans 12-årige son som var på väg till simhallen. Men träffade på något slags ungdomsgäng i en gångtunnel. Sen är det lite oklart vad som hände. Det finns uppgifter kring att pappan sa ifrån på något sätt kring stökighet. I vilket fall så blev han skjuten i huvudet och dog. Och den här 12-årige pojken var en av dem som larmade. Vad säger du om den här fruktansvärt tragiska händelsen? Alltså det är för det första en oerhörd tragedi för pojken och familjen. Sen är det ju så här, Sara, att det här är en upptrappning. Det fortsätter att trappa upp våldet i vårt samhälle. Och är det så som nu du säger här, att han försökte någonstans bara gripa in, så kommer ju konsekvensen, om det verkligen är så, bli att folk kommer inte att börja gripa in. Utan man flyr istället för att kanske ha civilkurage som ju annars uppmuntras. Mm. Vad ska man göra åt då? Alltså vi måste fortsätta höja motåtgärderna högre och högre upp. Det finns ju inget annat alternativ. Men återigen, fruktansvärd händelse. SD-ledaren Jimmy Åkesson pratar om att det nu är fullt krig mot de kriminella som gäller. Är det så hårda tag som krävs? Alltså krig är det ju. Det har ju alltid pågått ett krig självklart. Men jag tycker ändå någonstans, alltså, nu måste vi fortsätta bara höja graden av motåtgärder. Det här måste stoppas. Om det här bara var en vanlig pappa som råkade illa ut, vilket det synes vara. Alltså det är oerhört allvarligt. Mm.
Låt oss komma ihåg familjen i våra böner. Ja, vi ska gå vidare till nästa ämne. Mm. Det handlar om att 45 ledare och pastorer inom Evangeliska Frikyrkan, EFK, har skrivit under en motion där de vill att samfundet slår fast att äktenskapet enligt Bibeln är mellan man och kvinna och att den synen ska råda inom samfundet. Det här verkar dock vara en väldigt känslig fråga. Nu är det idag har ringt runt till flera av de här pastorerna och ledarna, så är det flera av dem som inte vill uttala sig om frågan. Och det finns dessutom många som har uttryckt stöd för det här men som inte har velat skriva under motionen eftersom det är splittringar i deras församlingar och så vidare. Vad säger du om det här? Alltså jag tror, Sara, att vi måste gå lite djupare i hela frågeställningen. Det handlar, jag ska ta bildspråk här. Det handlar om, man vill, om jag tänker så här, om det finns klassiskt sätt att spela fotboll. Då har man bollen vid fötterna. Om någon kommer, ja men jag tycker vi ska utveckla det spelet. Man kan få använda händerna också. Fine, jag menar. Man kan ha många sporter. Alltså, man kan se saker olika, men det är bara det går inte att spela ihop då. Det är det som jag ser problemet nu. Så vad som händer är ju det. Att i våra församlingar har vi enkelt, om vi kokar ner det, två olika synsätt. Vi ska spela två olika regelverk. En som säger vi gör som vi alltid gjort, den klassiska. Vi följer reglerna. Andra säger, nej men vi utvecklar reglerna. Vi ska använda händer också. Fan, jag menar, vi har religionsfrihet i det här landet. Du får ju tro på vad du vill. Ja, men om det nu inte går att spela med två olika regler, vad ska man göra? Ja, men då måste man ju spela var för sig två skilda lag. Så man måste åtminstone ha samma grundsyn. För har vi inte det så funkar det inte. Nej, så vad är kontentan om detta? Att varje församling måste enas kring ett synsätt i den här frågan och spela efter det? Eller inte den här frågan, i bibelsynsfrågan. Alltså, man måste ha samma regelverk. Jo, men ska man tillåta olika EFK-församlingar att ha olika synsätt? Eller ska man dela upp samfundet i två olika delar då, menar du? Jag tror att verkligheten kommer att visa att det kommer inte gå att hålla ihop det. Utan det är lika bra att be, och det är därför det finns så försiktighet. Försiktighet är inte den nytestamentliga vägen för kristna, kan jag säga. Det är ju väldigt frimodighet. Nu är man så försiktig. Man försöker få ihop två oförenliga element. Men vad tycker du om de pastorer som står för den klassiska synen där men inte vågar skriva på den här motionen? Jag tycker det vore mer kristligt att göra som Jesus säger vad man tycker. Ja, vi ska byta ämne. Och då har det blivit dags för två intressanta personer i Uppenbarelseboken. Ja, vi håller på att gå igenom Bibelns framtidsbok Uppenbarelseboken. Just det. Och har nu kommit fram till kapitel 11. Där beskrivs det hur lärjungen Johannes får en måttstock och får i uppdrag att mäta Guds tempel. Mm. Han ska dock inte mäta den yttersta förgården, för det står att den ska trampas ner av hedningarna i 3,5 år. Sen så kommer det två speciella gestalter som under de här 3,5 åren ska profetera från Jerusalem, vad det verkar som. De ska också få makt att slå jorden med olika plågor. Exempelvis att det inte ska komma något regn över jorden eller att vatten ska förvandlas till blod. Mm. De här två profeterna ska väcka mycket irritation hos jordens invånare. Men man ska inte kunna skada dem på något sätt. För om man försöker med det så ska det komma eld som förtär dem som försöker skada dem. När deras uppdrag är slutfört efter de här åren så ska de dock dödas. Och då blir de liggande i Jerusalem under 3,5 dagar. Under de här dagarna kommer jordens invånare glädjas över att de har dött eftersom de orsakar så mycket plågor. Mm. Och jordens invånare kommer skicka presenter till varandra. Mm. Men när de här dagarna har gått så får de livsande igen, vilket leder till stor förskräckelse bland jordens invånare. Och de tar sen upp till himlen. Mm. Och i slutet av det här kapitlet får man också höra hur den sjunde ängeln blåser i sin basun. Mm. Vi har pratat om de 6 basunerna tidigare och nu blåser den sjunde ängeln i sin basun. Och det leder till att Guds ära proklameras i himlen och att Guds tempel i himlen öppnas. Mm. Så, vad ska man säga om allt det här? Till en början, vad är det för tempel som åsyftas? Det låter som det är tempel i Jerusalem, men i nuläget så finns det inget tempel där sedan Jerusalems förstörelse, utan bara en del av muren. Just det. Det grekiska ord som använder här är naos. Det är faktiskt alltid i Bibeln relaterat till det fysiska templet i Jerusalem. Enda gång som det inte är det är Johannes 2 när Jesus talar om sin egen kropp. Annars är det faktiskt kopplat till ett fysiskt tempel. Så det skulle ju betyda, om vi nu tar texten som jag har sagt, face value. Det vill säga att det kommer att resas upp ett tempel under den här perioden. Och att förmodligen de 3,5 sista åren av det som jag tror är 7-årsperioden. Så kommer det helt enkelt att finnas ett fysiskt tempel.
Så att det är en absolut tolkning. Så du tror det kommer byggas upp? Templet i Jerusalem kommer byggas upp nu i framtiden? Det blir det tredje templet. Mm. Det finns också ett fjärde tempel som Hesekiel talar om, som är ett gigantiskt tempel som ska finnas under tusenårsriket. Men dit har vi ju inte kommit till än. Nej. Vi kanske ska nämna för de som inte känner till att den här västra muren, eller klagomuren som den kallas, att den är den enda resten från det andra templet, va? Just det. Det är riktigt. Vad ser de här två vittnena då? Vad är det för personer? Alltså, om vi tar texten som den blivit oss given, så ser det ju ut att vara två personer som faktiskt har, som är Guds representanter på jorden under den här mörka tiden. Förmodligen i andra halvan av sjuårsperioden, de här 3,5 åren som ju också datumen ger här i texten. Det blir 3,5 år. Där de ju har en förmåga att tala ut Guds ord och även utföra domar på jorden. Mm. Men tror du att det är vanliga människor som kanske lever på jorden nu? Det finns ju några som hävdar att de är de här vittnena till och med. Ja. Eller tror du att det är vittnen som Gud sänder ner från himlen på något sätt? Det är definitivt. Det finns ju 3000 människor i Kalifornien som tror att de är Jesus också. Så att det är inte så viktigt. Men vad texten säger är viktigt. Och jag tror att det är två unika vittnen. Och det är klart att många människor. Absolut. Och många har ju undrat vilka det är. Nu frågar du mig och då säger jag vad jag tror. Jag tror att det är Elia och Moses. Dels därför att Elia är faktiskt en gammaltestamentlig figur som var en profet och som också ska föregå Messias ankomst, står det. Och att han faktiskt kunde täppa till då i historiska texterna himmelens fönster så att det inte regnade på 3,5 år. Han gjorde också en himmelsfärd. Moses hade ju också den här gåvan, Gud använde honom att förvandla vatten till blod. Så det finns någonting unikt runt de här två personerna. Men tror du att de kommer liksom sändas ner från himlen då? Eller ska det vara personer som lever nu men liksom har samma ande som Moses? Vi vet ju inte i så fall. Vi bara får det här rakt upp och ner. De här där. Jag tror att det är de här två personerna. Jag visste ju att vi skulle komma till Uppenbarelseboken 11. Och jag hittade ett fantastiskt intressant referat från en rabbin som levde 100 år efter Kristus. Han skriver och säger så här. Gud sa till Mose, om jag sänder Elia måste ni komma tillsammans. Och det är lite, jag tycker det finns mycket som pekar på att det kan vara Elia och Moses. Det intressanta, Sara, är ju här att de här befinner sig i Jerusalem. De talar ut domsord. Men att de till slut dödas av första gången vilddjuret nämns. Nämligen antikrist som vi ska komma till, jag tror, nästa avsnitt här. Han nämns många gånger sedan, men här nämns han första gången. Han dödar de här två. De ligger 3,5 dygn. Och nu kommer en märklig sak. Om vi hade sett oss i en helikopter och 100 år tillbaka, så sitter vi i en stuga eller en kyrka och du säger den här frågan till mig, och du är en ateist, så säger du till mig, hur kan hela världen se dem i 3,5 dygn? Det går inte, säger du. Och då säger jag vet inte det, men texten säger det. På något sätt kommer det kunna ske. Idag kan vi ju se vad som händer i 3,5 dygn. Alla kan se vad som händer i Jerusalem. Tekniken har kommit dithän att Uppenbarelseboken börjar bli relevant. Mm. Så du tror att det kommer vara dygnet runt bevakning från medierna på de här två vittnena? Det är det ju redan nu dygnet om. Du kan faktiskt gå in redan nu och se vad som händer framför västra muren precis just nu. Med live-kamera. Mm. Så att vi är redan där. Och det är oerhört fascinerande. Det enda gången i hela den här perioden där det står att folk blir glada, det är när de här två dödas. Men det blir bara 3,5 dagars glädje. Mm. Kort bara, men vad säger du om det här sista då? Vad innebär det att Guds tempel i himlen öppnas? Det visar ju att allt som sker på jorden är egentligen en skuggbild av det som finns i det himmelska. Uppenbarelsebokens författare talar ju om de här templen och tabernaklet var det innan. Allt det här är ju inte egentligen original på sätt, utan det riktiga originalet finns i himlen. Så han får ju en glimt in och se hur det riktiga templet är. Eller det riktiga gudsnärvaron, för templets funktion är gudsnärvaro. Mm. Så att det är ett uttryck för det som jag ser det. Ja, vi får se om vi får med att leva när det här templet börjar återbyggas igen, om det blir så. Juden har ju redan förberedelse för det. Absolut, man kan på jättekort tid. Problemet är ju att det finns en andra byggnad där just nu på tempelplatsen. Precis. Tack så mycket, Sven. Tack själv. Och tack till er som har tittat. Hoppas att ni vill se på fortsättningen av den här diskussionen nästa vecka. Vi ska prata om när Lucifer kastades ner från himlen. Och vill ni stödja det här programmet får ni som vanligt gärna swisha en gåva. Då kommer lite information om det alldeles strax. Ha det bra!